Hej allihopa! Det är en sak som jag måste berätta för er. Det är nämligen så att strax före jul så upptäcktes en tumör i min kropp. 70-åriga skådespelaren Sven Melander har drabbats av cancer. Det berättar han nu själv i en video på sin Facebook. Och det var strax före jul som den upptäcktes. Och tyvärr så var den elakartad. Och det första jag tänkte var, det kom jävligt olämpligt. Jag hade så mycket att göra. Nu ringer telefonen. Melander har också lagt upp en bild på Instagram där han skriver, nu har jag inget hår, hashtag fuck cancer. När man får det här beskedet lämpligt, va? Jaha, nu kom det en tumör. Det passar ju precis nu när jag är lite ledig. Nej, den kom väldigt olämpligt. Men jag fick snabb hjälp och den avlägsnades under operation.